cash. Oj, vilka sneakers, vackra bilder. Ja. Alltså. Grafiken är helt brutal. Detta FC 24. Och vi kommer med snart att få se gubbarna. Åh, Phil Foden i en snygg jacka. Det här är otroligt. Ja, det här är bara att njuta faktiskt. Mm. Tränarkonferens. Ja, lite så. Och där är vi igång. Ett City i ljusblått. och ett Liverpool i rött då. Vi går! Det är Jack Grealish som är på spelhumör. Det är långt kvar. Åh, här är det var aldrig ordentligt. Nej, nej. Ta djup. Så snabb är han inte, men han är snabb, inte så snabb. Nej! Varför gör jag sån här tackling? Jag håller på och tjatar i diverse poddar om att jag hatar målvakter som spelar med fötterna och ändå väljer att gå den vägen. Sala! Oj, vilket fint försvarsspel. Nej! Det är så bedrövligt. Ja. Vad händer här? Redan lite kuriosa. Ja, verkligen. Nej, vi drar den långa. Vi har lärt oss. Ederson. Vi har ju ändå hålet där som ska kunna vinna saker. Titta vad lätt, titta vad lätt. Thiago inbytt faktiskt. Till, ja, tillbaka från de döda. Ja, bra passning. Nej, men vi spelar jättedåligt. Vi är tagna av stundens allvar. Det är Pep som gestikulerar och jag förstår honom. Han är oerhört besviken på den här matchinledningen. Bra räddning av Ederson, men varför klarar vi inte? Långa vantar. Vi har ja, väldigt långa vantar. Och det kan bra. Oj, missar bollen. Är det? Det kommer den! Jag spelar så dåligt så att det är oerhört svaga första 25 eller vad den har kommit. Och som töntig dans från portugisen. Nej, men vad löjligt. Ta bort det bara! Usch! Stämningen är elektrisk på Anfield. Och det är ett City som ser sämre ut än någonsin. Det är ett självmål, va? Det är ett självmål. Eller var det? Tror du det? Åh, det är jämnt. Vi går. Nej, men varför kan vi inte få igenom passningarna? Vi har ju de bästa spelarna i världen. Titta vad spel! Va? Gult kort för usel målgest. Men vad är det, är fyra gubbar som står rätt, men som inte kan ta bollen. Det är en jättebrytning. Det är otrolig. Glenn senare. Trött referens, men alla förstår hur bra den är då, den brytningen. Vi går. Phil Foden! Come on, Phil! Oj. Oh, bra där. Hörna. Bärs. Där någonstans. Hittar du mig också? Hittar du mig? Oh! Högt över. Men kan vi få en hörna igen? Nej, det kan jag göra framåt också. Nej. Vem har bollen? Och så djupt där. Jättefin. Nu går vi. Aj. Mellis. Lugn. Såja, vi är tillbaka. Vem är det? Det är De Bruyne. Oh. Som har tillfrisknat och han hyllar Son. En rolig blinkning till Son. Satan, vad onödigt. Måste vara slutet på... Nej, för dåligt. Det är en underhållande match, det måste man säga. Det är två lag som bjuder upp till dans. Nej. Det är klart man bjuder upp till dans. Men det är bara att gå igenom. Det är bara... Alltså, det är VM i trans. Transgester, alltså. Herregud. Salah osynlig. Ja, det har ju varit. Mm. Vilka har gjort målen? Det är Dias gånger 2 och Jota och så De Bruyne då. Men nej, det här är alldeles för svagt.
City som har skickat upp spelare för att börja värma. Mm. Det är framförallt försvarsspelare vi behöver byta ut. Oj, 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 oj. Nej, rakt i gapet. Ja, men vilken bra passning. Vilken oerhört bra passning. Trent Alexander-Arnold. Now, counter-attacking possibilities here. Oj, här ramlar där. Nej! Det är klart att det blir mål. Oj, vad är det nu? Nej, det vågar jag inte göra. Nej. Bryter nacken. Bränd och kryss. Kontrollen bara ligger där. Du kan släppa in. Jag fortsätter prata. Ja, det skulle jag definitivt göra. Vad är det för en passning? Nej, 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 nej. Jag har ju bara en idé och det är att gå via Grealish. Men det här är för stora siffror. Oj, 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 oj. Nej, vad tråkigt. Mm. Vilken match han gör, ja. Grealish. Det är helt otroligt. Tillbaka. Ja, in med dig. Oj, vad bråkar där. Ja. Jag vill inte spela. Nej, det går inte. Det går inte! Det går inte att hålla på så här! Nej, men rakt i magen igen. Nej, påpassligt. Tar sig i tur. Ingen match utan att hålet gör mål och det är 5-3. Ja, det är tennissiffror på gång här i... Men det är bara att gå igenom så gör du din... Nej. Oj, oj, oj. Nu går det fort. Nu går det fort. Nu går det fort. Nu går det väldigt orimligt fort. Oj, oj, oj! Klubban i backen. Nej, vad är det för touch då? Nej! Det är inte troligt. Nej, men hur kan man? Flygande japanen, så han är inte klok. Ja, första set då, till dig. Jag börjar serva. Ja, kolla, jag bara stöter. Ja, men jag vet inte hur man gör. Jag vet inte hur man gör. Ja, men jag kan bara springa hem med gubbarna då, så får vi se. Ja, men det är ingen roll att efter dig. Va? Dricker te. Vilka trams. Va? Det här känner sommaren. Ja, verkligen. Nej, men då. Och så, där någonstans. Oj. Håland är verkligen kass, alltså. Det är ju... ta djup, ta djup. Jamen. Det är så förnedrande. Va? Nej, men 9 insläppta. Va? Oj, hur är det där? Ja, då är rött. Rött? Är det straff? Spotkick? Oj! Lite nacken på honom. Klart det är straff. Snyggar vi till siffrorna här, gubbar. Nej, kan ju bara slå den i mitten. Jag tänkte inte på det. Nej, glömde bort det. Från sist när vi lirade. Erling, bra! Ja, jag tycker inte man ska fira sådär, va? Med 9-4. Slider av för tröjan. Ja, taktkänsla. Där bryter vi. Så där ska vi bedriva försvarsspel. Ganska klara siffror, va? Men det, ja, alltså, 9-4. Det är 4 mål ändå. Ja, men tyvärr släpper vi in 9 då i detta toppmöte. Oj, fick han en puss där. Klopp och Trent i en kärleksrumba.
Vi säger väl så. Tackar EA Sports och Robin Berglund. 9-4. Jag vet inte riktigt hur jag ska hämta mig från det här. Men jag får väl helt enkelt bara möta myggan. Det tror jag är bra för dina siffror också. Ja. Men det föll på plats för mig idag. Och du... 3-1 målet innan paus var viktigt för mig, tror jag. Ja, jag tror också det. Men du under Liverpool också, i sättet du spelar, kommer runt på kanterna. Obehagligt. Det visar sig funka. Och där har vi kroppen också. Ja, och med det då så tackar vi EA Sports och FC24 för en trevlig